Hallå allesammans! Har ni läst titeln på videon så vet ni nog redan vad den kommer handla om. Vi ska alltså pranka Jonas. Alltså men jag ska vara helt ärlig, Jonas är en ganska snål person. När han har köpt någonting, då kollar han igenom varenda kvitto och han har bra koll på sina pengar helt enkelt. Det som kommer hända idag är att vi ska försöka få Jonas att tro att han har köpt en pizza för 2000 kronor. Vilket är helt sjukt. Alltså vem som helst skulle lacka över det. Just nu är Jonas på väg till jobbet och vi har sagt till honom att vi ska mötas på en restaurang som heter Chow Chow som ligger här precis bredvid kontoret. Och Jonas tror ju att vi bara ska äta lunch helt som vanligt och det är inga konstigheter. Men egentligen så har vi varit på det stället innan och riggat upp med kameror, snackat med personalen om vad vi ska göra där. När vi kommer till restaurangen då kommer vi få in menyer med helt vanliga lunchpriser med typ rätter som kostar mellan 80 och 100 kronor. Så det kommer inte vara några konstigheter. Och vilken rätt Jonas än beställer så kommer de i köket som lagar maten att dra på det här guldpulvret som vi har fixat på Jonas rätt. Och sen när vi ska betala, då på notan kommer det stå att Jonas rätt kostar 2000 kronor. Och Jonas kommer förmodligen bli jävligt skeptisk till det här och vilja se menyn igen. Vad han har beställt så finns det en fejkad meny med där det står att rätten kostar 2000 kronor. Så vi får se vad som händer, så drar vi dit. När ska du iväg? Välkomna. Hej. Så där. Det här är dagens. Ja. Varsågod. Jag fattar hon är. Jag är still. Det är skit, jag vill förstoppa det där. Jag tror att vi kör upp laxeringsmedel och droppar. Var det det? Därför du var... Eller... Nej, det var alltså innan med tiden som fan. Jag höll på och pengade som fan. Var det love and mind? Ja, exakt. Vi kan beställa också, tror jag. Ja. Okej, vad vill du? Jag tar en sån där spinach shake. På person då? Yes. Vad bra, det är våran specialare. Ja, det är det. Den är jättegod. Ja, det är ja. Jag tar en linguine i con carne. Okej, tack och få. Ja. Bra. Okej, bra. Fixar tack. Det. Tack. Prosciutto. Varsågod. Det är guld. Det är guldpizza. Det är specialare. Ja, det är så. Okay. Det lyser som du är guld. Ja. Oh. Det är guldpizza. Hoppas det smakar. Ja, det är bara en nyhet för dagen. All right. Trevligt. Någonting annat? Nej, det är bra. Jag tar en till kola faktiskt. Ja, fixar okay. Vi det. Ja, vi har det. Jag vet. Jag vet. Inget, alltså, man lär sig vad heter det. Ja. Hur smakar det här då, pizza? Baller och allt. Ja, det var bra faktiskt. Något bra? Ja, speciellt guld. Superbra eller rätt bra? Nej, rätt bra skulle jag säga. Superbra, det är svårt att... Jaha, är det svårt? Ja, men det var bra. Okej. Okay. Ska vi lägga så... den? Jag tror inte det är så jävla svårt. Vi ska betala var för sig. Ja, okej. Okay. Fan. Jag får det. Yes. Är det här din? Alltså? Är det din pizza? Va? Inte slagit fel, typ. Jag kan inte betala 2 lax för den här. Det stod 80 kronor på... Säg det, du måste ha det. Varför står det, vad heter det, 2000 för den? Den här? Ja. Det är våran dagens superspecialer med guldblad. Ja, stod, och ekologisk... Det stod 80 kronor på menyn. Gjorde det? Nej, ja. Du måste ha sett... Okej, okay, jag ska sätta... Ett ögonblick bara. Ja. Den här hade ju inte jag. Vi har bara den här. Men... Nej. Du tror jag på något sätt skulle välja en pizza som kostar så mycket det. Jag hade en meny som det stod att en pizza kostade. Vi har ingen annan meny. Det här är den speciala meny. Och det var special. Nej. Jag skulle ju märka skillnad om det stod. Jag kollar ju på priset. Gjorde du? Ja. Men det är det vi har. Vi har ingen annan meny, jag lovar. Det är dagens special, jag sa ju det. Vilken tur att du valde den här dagens special. Det är det som vi har idag. Det är super, det är ekologisk parma. Det är guldblad på den. Det ska vara super, super. Det är ett skämt. Det är ett skämt, eller? Jag tror, jag fick nog den här menyn. Jag sa det till dig, Kalle. Nej, jag vet inte, jag kollar inte. Ja, ska ni betala erat, eller vad? Ja, jag kan betala. Då jag måste kolla för att jag på min meny stod det 80 kronor. Det är den vi har. Vi har ingen annan meny.
Alltså det är ju väldigt skumt. Alltså det är, i sådana fall har jag blivit lurad. Alltså, känner du dig lurad? Ja, ja, till 100%. Men alltså. Ja. Det måste du bli lurad alltså, för det skulle inte beställt då. Nej, jag skulle inte gått och beställt på en vanlig lunch när jag inte har speciellt mycket aptit. Så jag inte beställt något för 2000 liksom. Så att, ja, jag kan alltså, betala min. Jag hur gör man då? Jag utgick ifrån den. Nej, men ja, du har ätit upp pizzan så det är klart du såg att det var guld på den. Det är det våran dag, så du sa att det är dagens special. Ja, men då är det här som alltså ett sjukt straff liksom. Alltså, var den inte god? Nej, verkligen 2000 god. Det skulle 2000. Jag, nej, tyvärr. Det var den verkligen inte. Men det hade varit god om den inte var för 2000, tänker du? Eller så den hade väl varit värd 80 kronor liksom. Mm. Så. Ja, men tyvärr alltså, nu har du ju ätit den så du får ju betala det. Du kan inte. Ja, jag hade. Ja. Ja, det här måste vara ett skämt, så jag fattar inte. Men ta fram de alla menyer så ska jag visa vad det är. Jonas ner skämt. Ja. Det är det. It's a camera there, it's a camera there. Jag var konstigt, men jag måste upptagen med att vi stod i 2000 på notan. Vilka jävla skottar. Det var så skit. 1, 2, 3.